Ja, jag heter Håkan Blomqvist, jag är historiker på Södertörns högskola, men jag är också socialistisk aktivist sen slutet på 60-talet kan man säga. Alltså Rött Forum, det är en, kan man säga, en samlingspunkt för olika socialistiska aktivister från olika miljöer, olika grupper, organisationer och även sådana som inte alls är partipolitiskt organiserade. Och det har vi funnits, nu vet jag inte riktigt hur många år det är, men det är några år. Vi började med att hålla några stora möten här på ABF-huset. Det var i samband med Syrizas framgångar i Grekland. Och sen har vi fortsatt, ibland håller vi sådana här event då. Som nu har vi haft idag då, så har vi haft ett, som vi har kallat ett stormöte om, finns det, vilka möjligheter finns det för socialister och folkrörelseaktivister att driva frågor under valrörelsen, även om man inte är med i något parti eller vill bedriva en partikampanj eller sitta i en valstuga och så vidare. Hur kan vi skapa ett gräsrotsinitiativ som helt enkelt står för solidaritet, lösningar, jämlikhet och sådana saker i olika frågor mot den här högeroffensiven och mot högerextremismen idag liksom. Ja, det startade faktiskt genom att det var Socialistiska partiet som jag själv tillhör som höll, vi hade det nästan som en föreläsningsorganisation eller vad man ska säga. Så vi hade ett antal sådana här event om arbetarkultur eller om, ja, som jag nämnde, om Syriza eller något sånt där. Och vi hade en del jättestora saker i Z-salen. Men sen ville vi bredda det, att det skulle inte bara vara Socialistiska partiet. Och sen så har det kommit med, det är vänsterpartister med, det är RS-are, arbetarmaktare, oorganiserade, och, alltså klimataktivister och andra som är med helt enkelt. Och det är som en grupp som, ibland är vi många, ibland är det ungefär som det är i aktivistsammanhang, så är det en liten grupp som stretar med det hela. Liksom. Ja, så det vi först och främst vill skapa, det är ett erfarenhets- och kunskapsutbyte mellan olika aktivister. Vi har till exempel fackligt folk med också, fackliga aktivister. Det är det första, för att ofta så är ju folk upplinjerade efter sina organisationer, alltså sina partier eller politiska mindre grupper och sånt där. Och vi vill försöka få en slags symbios här emellan så att man kan utbyta erfarenheter och så vidare. Och sen faktiskt både ett erfarenhetsmöte och ett sätt att försöka utveckla gemensamma aktiviteter. Ja, det kan man säga. Alltså, det är ju alltid en dragkamp mellan det spontana nätverkandet och det här behovet av någon form av mer organisation. Och vi hänger väl däremellan. Nu har vi ju stadgar och vi är en förening och vi har ju en kassör och sådana saker. Men samtidigt vill vi ju verkligen försöka att det är en öppet aktivistnätverk. Det är inte liksom organisationer som är medlemmar, utan det är individuellt medlemskap. Men vi har ingen medlemsavgift till exempel, utan i den meningen är det ju mer som ett öppet nätverk. Ja, vi hade ju unga i Sverige där, alltså de unga afghanerna och skolelever som propagerade för en skolstrejk den 12 december och som drev det. Sen hade vi sådana som var med i En annan vård är möjlig, alltså vårdkamp, och så var det olika. Så det kom upp olika röster, men det var några som tyckte att det blev för mycket fokus på flyktingfrågan. Vi måste ta med de sociala frågorna eller fackliga frågor och så vidare. Så att vi betraktade det här mötet ungefär som en brainstorm. Liksom. Och det kom många bra idéer tycker jag, och många svåra saker också. Det var någon tjej som tog upp det här att hennes familj eller anhöriga så där, att det, flyktingfrågan är väl, den blir svårare och svårare, och även folk som hon har uppfattat som väldigt vänster, ja, med hjärta till vänster, uppfattar ibland, alltså det är väldigt svårt liksom att argumentera för
flyktingförsvaret, menade hon. Därför att allt fler ser nu det, alltså de som hon kände, som en, ja, ungefär som ett hot, eller åtminstone i en fördelningsvärld, att det, ja, ja, antingen är det flyktingarna som får bostäderna eller så är det våra ungdomar då, så där. Men samtidigt var det då roligt med de här skoleleverna som menade att på de skolor, jag tror att det var 26 gymnasieskolor nu bara i Stockholm som ska genomföra en skolstrejk den 12 december mot utvisningarna av afghanerna, alltså för, framförallt för afghanerna, att de ska få stanna. Och de hade en annan bild, liksom, alltså mycket mer positiv bild. Ibland har vi ju lyckats jättebra. Vi hade ju en stor manifestation mot fascism i höstas, alltså förra hösten på Sergels torg. Vi hade den här stora anti-Trump-dagen i januari i år då, alltså i samband med att Trump intog sitt presidentämbete. Så då har vi haft en del aktiviteter som har varit väldigt lyckade och verkligen där vi har fungerat som en samlingspunkt. Men sen ibland går det inte alls. Ibland är det, ja, då är det några stycken som stretar på liksom och försöker och träffas hyfsat regelbundet och det blir inte, vad heter det? Man säger så här mycket snack och liten verkställen och sånt där, och jag skulle inte ens säga att det blir mycket snack och liten verkställ, utan det blir ganska lite gjort, och sen så kommer vi igen så där och så får vi ihop det liksom. Och nu det här var en liten test att se, kan vi göra någonting i valrörelsen, trots att en del kommer att rösta på Vänsterpartiet, några kanske på sossarna, några röstar inte alls, och kan vi ändå fortsätta att bedriva aktivitet och driva opinion liksom, för vi har sagt mot högerpolitik och nyliberalism, för solidariska lösningar liksom. Det är när vi har lyckats ibland, då är det faktiskt när det är en väldigt brännande aktuell politisk eller social fråga som håller på liksom att utkämpas. Eller alltså som det här mobiliserade, alltså när nazisterna organiserar demonstrationer och vi har hållit mot, alltså fredliga mot manifestationer, där vi har lyckats få ihop folkrörelser och aktivister och fackföreningsfolk. För det är det som har varit viktigt för oss. För det finns ju många antifascistiska aktivister som bedriver kamp hela tiden. Men de är ganska isolerade och ganska små grupper och kan aldrig få med sig de större liksom, folkrörelserna. Men det lyckades vi med, tycker jag, då förra hösten. Och det här när Trump skulle svära sig in som president. Liksom. Och då var ju den här stora Women's March runt om i hela världen. Och då hade vi först en grej på Plattan med mycket folk. Och sen anslöt vi oss till Women's March som gick från Norrmalmstorg. Och det tycker jag, då var det alltså en slags rörelse, en händelse, en rörelse. Men sen när det inte är det, när det är mer, ja, lite mer stiltje kan man säga. Ja, då blir det som i alla, jag skulle säga alla aktivister och radikala grupper nu för tiden. Då är det en kärna som håller på och jobbar. Och så får vi se nu om det går att driva något initiativ här i valet och att försöka få ihop till exempel de olika protestgrupperna och rörelserna. Och till exempel, vi har pratat om det här, kan man liksom driva att kräva liksom av de politiska partierna eller politiska kandidater i valet någon slags väljarkontrakt. Alltså så här att, jag tror att Ung i Sverige gör det redan. Rösta på de kandidater som är för amnesti liksom. Och så skulle man kunna utveckla till mängder av områden liksom.